Man lär sig någonting om sig själv eller man lär sig någonting om världen vi lever i. Och det där bär man ju alltid med sig. Jag har blivit en otroligt mycket rikare människa genom mitt liveande. Och det här låter ju som en klyscha, men det är verkligen... Jag har både utforskat olika förmågor och jag har lärt mig rent konkreta saker. Jag håller på med musik eller dans eller hantverk som har med olika tidsepoker att göra. Jag har lärt mig om hur det är att vara utsatt för liksom väldigt jobbiga situationer. Man brukar ju prata om att bästa sättet att förstå någon annan är att gå en mil i deras skor. Och det är ju precis det man ägnar sig åt live.